Hej, jag heter Dalala Abdelghany och jag är projektledare för projekt Lika men ändå olika som ägs av Arabiska kvinnoföreningen. Projektets syfte är både lång- och kortsiktigt. Den kortsiktiga var att utbilda 20 kulturambassadörer, alltså flickor mellan 14 till 25. Den långsiktiga det är att bekämpa hierarkiska mentaliteten och få flickorna att tala för sig själva och berätta hur de vill ha det i en kultur där det skiljer sig från deras egen. Arbetet i projektet har fått olika fält och de bästa som vi har kunnat jobba med det är opinionbildning och detta har vi jobbat i alla Kronobergsskolor och mest i Vikåskolorna. Vi har siktat på att jobba både för eleverna och för sina föräldrar. Och vi vänder oss som sagt till kulturen där det skiljer sig än det svenska kultur. Vi har också tjejcafé som vi har haft 1-2 dagar i vecka där vi träffade tjejerna och har jobbat lite både långsiktigt och kortsiktigt. De ska tala för sig själva, de ska spela teater, de ska bearbeta konflikten. De ska hitta balans mellan sin egen kultur och den svenska kulturen. Radiosändning var också en moment som var varje vecka mellan klockan 2, alltså klockan 2 på närradio i Kronoberg. Ett magasin också som vi har skapat varje månad där vi pratar båda eller skriver både på svenska och arabiska. Genom skolorna har vi jobbat i olika metoder, genom uppsatstävling, handledning, genom utbildningsdagar. Vi har varit med i många moment i skolorna. Projektet har börjat 2007 och nu är vi i slutskedet då i februari 2011. Och vi slutade med en konferens. Konferensen idag är egentligen sista moment. I projektet har vi haft många människor som har jobbat med oss, både unga och vuxna. Av de vuxna i projektgruppen och en av dem med oss i konferensen idag är Britt Segerberg. Och jag och hon har vi bollat idéer under 3 år. Idag delar vi den här dagen till olika moment och en och den första är att jag, Dalala, projektledaren och Britt skulle vi berätta hur det gick till. Vi presenterar projektet på olika sätt och även konflikten eller problematiken genom en film och genom att presentera det genom flickorna själva. Ni allihopa, hjärtligt välkomna till den här dagen som är en konferens med temat lika men ändå olika. Alla ni som ska föreläsa här idag och medverka på olika sätt är väldigt välkomna. Och också alla ni som har kommit för att ta del av innehållet i den här dagen. Och vi hoppas naturligtvis på att det ska bli mycket av dialog och debatt och frågor under dagen. För det här är nämligen slutpunkten på ett 3-årigt integrationsprojekt här i Växjö. Och det har pågått som sagt de senaste 3 åren. Det avslutas nu. Och det har handlat om att förebygga hierarkisk mentalitet och fokus har legat på familjer och barn med rötter i den så kallade hederskulturen. Jag heter Britt Segerberg och jag har tidigare jobbat som socialdirektör på Länsstyrelsen. Och anledningen till att jag står här idag är att jag har ingått i en liten arbetsgrupp som har hjälpt och stöttat Dalal i med- och motgångar som det är under alla projekt.
Och idag finns ytterligare en person från den lilla arbetsgruppen med här. Jag ser den inte just nu, men hon ska finnas sen. Och här står hon, ja. Gisela Kristiansson, som företräder Rädda Barnen och som har haft mycket att göra med det ekonomiska i det här projektet. Det här är dagen är som sagt en slutpunkt, men vi hoppas naturligtvis också att det är en startpunkt. Därför att det vi så hemskt gärna önskar är att det här viktiga arbetet får fortsätta och inte då längre i projektform, utan att det kan permanentas, och vår förhoppning är att det kommer att kunna finnas möjlighet att inrymma det inom ramen för kommunens nämnd för arbete och välfärd. Det är vad vi hoppas på. Syftet med den här dagen är flera. Det första är naturligtvis att visa resultatet av vad som har hänt och skett, och vad som har gått bra och vad som har gått mindre bra, vad som har varit svårt, vad som har varit omöjligt och allt sånt där. Och det kommer Dalal att berätta om mer under dagen. Men vi vill ju också passa på att göra den här dagen till en utbildnings- och informationsdag där vi alla lär oss mer omkring de här frågorna, som är på många sätt mycket svåra och flerfacetterade och som vi verkligen behöver fördjupa våra kunskaper inom. Och dessutom, som om inte allt detta vore nog, så får vi också träffa en hel del av de flickor som har varit med och deltagit i det här projektet, och de kommer att framträda på olika sätt med teater och med sång och så vidare under dagen. Det ska vi få veta mer om sen. Det är främst Allmänna arvsfonden som har finansierat det här projektet, och sedan har vi också fått pengar ifrån Växjö kommun och från länsstyrelsen. Och det är ju så att även om man har ett väldigt bra koncept för ett projekt och det handlar om väldigt angelägna frågor, så är det ändå inte alls lätt att få pengar. Och jag vet, Dalal, att först när du hade kontakter med Allmänna arvsfonden så var de ganska så kallsinniga och lite ifrågasättande och sådär. Men som tur var så bestämde sig handläggaren där på Allmänna arvsfonden, hon heter Susanne Arnehed, att komma till Växjö och besöka Dalal. Och då hade Dalal bjudit hem henne till sig, och sen var det en hel del flickor inbjudna där. Och jag är säker på att den träffen med flickorna var det som gjorde att vi sen fick ganska generöst med pengar tilldelade, för det får vi säga att vi har fått det, plus att det var under Arabiska kvinnoföreningens hägnad som det här projektet drevs. Arabisktalande kvinnoföreningen i Växjö är ju speciell så tillvida att den gemensamma nämnaren är att man talar arabiska, men annars är den öppen för alla kvinnor oavsett nationalitet och religion och så vidare. Och det var också lite annorlunda än Allmänna arvsfonden normalt sett hade träffat på, för då var det oftast en ganska sluten förening, organisation som ville söka bidrag. Men här tyckte de att det fanns då en öppenhet som imponerade på dem. Sen har Dalal steg för steg jobbat med det här projektet, och det har varit framgångsrikt, och jag tror att skälet till att det har varit så framgångsrikt har varit att du, Dalal, har jobbat på tre nivåer samtidigt. Dels individuellt med flickorna naturligtvis, och sen även med pojkar i ett senare skede av projektet, men också samtidigt arbetat med ungdomarnas föräldrar och med samhällspåverkan. Så alla de här tre nivåerna har varit aktuella samtidigt. Och med flickorna och sen med pojkarna också har du ju jobbat med ett särskilt kaféverksamhet kan man säga. Och där har du successivt arbetat ut en fungerande metod, en arbetsmetod.
Och den finns presenterad i en bok som ligger här utanför på ett bord och som finns möjlighet att handla in under dagen. Och det var också någonting som Allmänna arvsfonden hade med som villkor när vi fick pengarna, att det skulle kunna bli en metod som redovisades som skulle kunna gå att använda i andra kommuner. Ja. Ja, samhällspåverkan, det har ju varit, jag vet att du har slitit mycket med nyankomna flyktingar till Komvux här i Växjö, där du har delat in dem i klasser med män för sig och kvinnor för sig, och sen har du försökt att påverka så gott du har kunnat med så som, som är meningen med projektet då. Ja. Och väldigt mycket i skolorna och organisationer och föreningar och så har du varit ute. Och radioprogram har det blivit och tidning har det blivit och allt sådär. Men det kommer du att berätta mycket mer om under dagen sen. Men det här är i alla fall en liten försmak om vad dagen ska handla om. Och vi hälsar er som sagt återigen väldigt välkomna till den här dagen, som vi hoppas att ni vill vara så aktiva som möjligt i. Och jag ska lämna över ordet lite till Dalal här. Men först Dalal, så måste vi berätta om att vi har fått en del sjukdomsfall och så att programmet kommer att se lite annorlunda ut än det som gick ut från början. Kan du nämna de viktigaste förändringarna? Ja, visst. Programmet har förändrat. Eva-Britt Svensson, som skulle egentligen vara första föreläsare, ligger sjuk på lasarettet och kan inte vara med. Och sen Benny Jansson också från Arbete och välfärd har opererat sig och har ringt och kanske han dyker upp. Men alltså, han sa att han kan komma kanske en stund, men att han inte kan sitta sig därför han opererade sig torsdags. Den förändringen gjorde att programmet blev annorlunda här, så det blir annorlunda än ni har fått lite. Vi har gått och över tiden, så nu när vi har pratat färdigt, jag och Britt, så kommer en liten film. Och denna film har vi skapat i vår killcafé, med tjejcafé, och huvudpersonen är det Raed Ayoub, och han kom in precis vid dörren. Och så en person som inte här är Sami Yasin, min son också, som har deltagit i den här filmen och i radion. Och en liten teater. Denna gång, vi brukar ha många tjejer i teater, men denna gången vi har två tjejer som ska spela en för sig, alltså var för sig, men en ska spela två personer. Lite senare. Och sen kan vi sträcka benen lite innan Nina Gren kommer, och det är hon som ska vara egentligen på förmiddag, men vi har gjort den här förändringen. Så blir det mellan nästan 10:45 eller 10 i. Sen kommer en känd personlighet här, Zinat Berzada. Hon kom till oss från Stockholm och så ska prata integration på sitt sätt. Sen har vi lite sång, och det har vi två tjejer från projektet som ska göra det, Malak och Shahed. Sen är det lunch vid 12-1 och kommer sen föreläsaren, författaren från Göteborg, Sulaiman Gassimiani. En moment då mellan 14:50 över, det är en paus, men kan vi ha den lite, antingen blir det dans, vi får se vad tjejerna kommer att göra. Sen jag kommer prata lite och lite om projektets erfarenhet, både alltså nackdelar och fördelar, erfarenheterna vi har fått och det som resulterade som Britt så boken. Och denna bok har vi delat i två delar, man kan köpa den idag också. Den första delen har vi gjort en resa, och den här resa med tjejerna, med familj. Alltså vi har en fungerande familj, alltså vi har skapat på en familj, och ni får se ödet för varje individ i den här familjen i ett nytt land i Sverige. Det dramatiska, alltså vad kan hända? Och på ett eller annat sätt av det som finns i den här boken
i den här berättelsen har alla gått igenom. Alltså alla, man säger. Men lite mildare eller svårare. Sen den andra delen av boken, det är den för SM-modellen. Hur vi har jobbat med i vår tjej- och killcafé med flickor och tjejer. Vi såg också att vi har kommit, alltså vi har utbildat 48 flickor, men vi har träffat nästan varenda tjej i Växjö kommun. Och inte bara i Växjö kommun, i Kronoberg. Men genom då att gå till varenda skola, och inte en gång utan flera gånger. Och vi har också här personer som man kan tacka från TC till exempel, de har samarbetat med oss väl. Och sen många andra skolor. Det var inte lätt med andra skolor, alltså inte alla var lätt att komma in i fler. Därför det här problemet, alltså det går inte att ha det bara en gång föreläsning, utan det här flickorna behöver lita på att vi kommer, att vi finns, att de ska bearbeta någonting. Det är inte på ingång. Så därför behövde vi komma flera gånger, och det är inte alla som har kunnat förstå att det här är viktigt, att vi kommer flera gånger. Komvux har varit lysande också, vi har varit många gånger, och som du sa, vi delade kvinnor och män, och det är många som blev tyckte varför delar vi på kvinnor och män. Men vi kommer att svara på det senare kanske. Och sen det blir det, ja, jag har gått mycket, ja, och sen blir det kaffe då 3:15 och sen en diskussion, och hoppas då att Suleiman och Nina tillsammans med oss kan driva det här, och Raya kan vara med. Vi har också en soldat här som heter Raya som kan vara med oss. Du sa att om det här Allmänna arvsfonden vill jag tacka också, och fick kommun och länsstyrelse, att när hon kom att det var en fördel alltid med kontakt. Och de sa nej till först, men när vi sa att vi ska utbilda kulturambassadörer, och det var syftet med de här tjejerna, att de ska kunna, alltså det är kunskap det handlar om, kunna sin egen kultur och den svenska kulturen. För att kunna hitta den där balansen vi söker, likheten vi söker. Det är det som är viktigt, och det är det som vi har speciellt med vår förening. Som, eftersom det är alla arabiska länder, det är inte ett land. Och det är samma med det, när jag kommer ihåg när vi gjorde det, eller startade föreningen 2003. Då var jag hos Torbjörn Hedhammar i kommunen, och då såg han: vad ska vi skriva i stadgar för alla som vill vara med? Och de som har all arabiska kulturen i sig. Eller? Så det blir det att vi vill ha alla, men vi visste inte hur. Så att om jag visste nu, alltså då, om jag visste att det skulle jag kalla det bara förening för kvinnor, inte arabiska. Därför vi har afrikaner, kurder, araber, både kristna, muslimer, har ingen religion. Alltså vi har alla nationalitet. Så egentligen kallas vi arabiska talande kvinnoförening, men vi har alla kvinnor, och även Polen kvinnor har vi också. Alltså alla kan vara med. Nu ska vi välkomna er idag och börja med en liten film. Och den här film... Ja, det är sant. Att påminna att vi har en utställning ute. Och att man kan titta på, och en av ambassadörerna har sina bilder till vänster av rummet, och till höger har vi en konst från en författare, eller en konstnär också, författare som heter Emily Porter, som vi har bjudit till Växjö i september, och hon har föreläst på Komvux och lämnat sina bilder till oss. Du kan också kalla, hon är engelsk irakier. Alltså både och hon presenterar faktiskt arabiska kultur i sin konst. Och till vänster som jag såg, det är Dalia Yassins konst också, och hon utvecklades genom mig som mamma och genom projektet som ambassadör, och hon kan säga kanske någonting under dagen. Så ni är välkomna att vara med oss idag, och så börjar vi med filmen. Tack. Han är inte stängt.
Abdelhussein, läget? Wa alaikum assalam, hur mår du? Idag tänkte jag intervjua dig för vår radioprogram Frihet. Va? Det är bara det som saknas. Va? Vad säger du? Ta det lugnt, detta handlar om dina barn. Va? Varför mina barn? Vad har de gjort? Inget, Abdelhussein. Men vi tänker fråga dig om vad du tycker om svenska skolan och hur trivs dina barn där? Det går bra, bara så länge mina flickor inte får simma eller idrotta. Varför det, Abdelhussein? Det är mina barn och jag bestämmer över dem. Simning och idrott är bra för hälsa. De får göra det hemma istället. Abdelhussein, de måste, annars de får de inget betyg i ämnet. Jag vill inte att de ska ha betyg. Inget betyg. De är mina barn. Idag ska de idrotta, imorgon ska de gå på disco. Det är som fattas, eller hur? Disco de har ju en gång i månaden, tror jag. Var det inte så? Det vill jag inte höra. Vad snackar du om? Vad tycker du, mamma Aisha? Vad ska jag säga? Du, test med dig! Titta på golvet! Varför frågar du henne? Det är mannen här. Jag har nyss varit hos socialen och jag har sagt att våra flickor inte ska cykla heller. Varför, Abdelhussein? Alla ska kunna göra det i Sverige. Det underlättar för dem. Nej, inte mina flickor. Vill du att de ska förlora oskulden eller? Det är bara som saknas. Låt oss vara i fred du. I don't need to feel alive. Muslim och säger jävla kärringar. Jag är troende muslim. Jag hatar det här landet. Allt här är fusk och haram. Flickor beter sig som horor. De går till sängen med vem som helst. De respekterar inte sitt land, inte sin kultur heller. Svenska flickor skriker åt sina mammor och säger jävla kärringar. Däremot jag tar hand om mina föräldrar. Jag lyssnar på dem. Jag säger vad de säger. Jag är inte svensk. Jag simmar inte. Jag går inte på haramlektionerna som kallas för sex och samlevnad. Det är haram. Jag är en tjej som inte vet om hon är arab eller om hon är svensk. Hemma måste jag spela arab. Jag måste säga vad föräldrarna vill att jag ska säga. Även
om jag tycker annorlunda. I skolan, då är jag som alla andra och ser vad de vill höra om mig. Ta av mig slöja, jag ser mig som alla andra. Men jag tröttnar på det. Jag vill kunna se mig med andra. Jag vill kunna ta av mig slöja. Jag vill att föräldrarna ska veta det, men jag kan inte. Jag har för mycket skolkänslor. Fast när de vill fika någonstans mina kompisar, då får jag inte vara med dem. Inte på fritids eller skolan. Jag måste göra allt i smyg. Jag vågar inte säga att jag inte får vara ute efter skolan, även för mina kompisar. Vad ska jag göra? Ja, jag skäms över att vara invandrare. Hata när de säger, akta dig. Det är haram, så gör inte vi. Ditt rykte, akta din heder. Skit. Jag vill bara vara svensk. Vill vara som alla andra. Ha en pojkvän som jag går hem med. Jag vill klä på mig korta kläder och gå ut med mina kompisar på kvällen. Och när jag vill ska jag kunna sova över. Då är jag svensk. Jag heter Svara. Varför tror ni det? Alltså varför Svara av alla andra namn? Jo, mitt namn står för två ord. Första delen är SV för svensk. Medan Ara står för arab. Jag kan även heta SVK, alltså svensk kurd. Mitt nya namn svarar på många människors ifrågasättning. Och säkert och självklart på mina inre frågor. Jag är inte Shahed som inte får gå ut. Inte honung som går med på allt utan att tänka efter. Jag är inte heller Shush som bara vill härma svenska flickor. Vad det än gör och under vilket pris som helst. Jag är Svara som är både och. Jag är inte rädd att säga min mening om jag har rätt. Jag tror på mig själv och mina föräldrar tror på mig. När jag vill göra någonting diskuterar jag det med mina föräldrar och får feedback. Det ger mig ansvar och jag visar hur ansvarig jag är för mig själv och i samhället. Jag är inte rädd att de ska veta vad jag gör. Jag respekterar dem och det är mig. Jag kan inte förneka att ibland är jag kluven. Det gör ingenting. En del av mig är iraker, fast den andra delen är svensk. Jag är en unik variant. En ny kultur. Svara. Jag kan balansera mellan de två delarna av mig själv. Vet ni vad? Svara min identitet kan jag försvara. Jag är en rik tjej. Två i ett. Jag har tagit till mig det bästa ur min nya kultur, respektive den ursprungliga. Jag härmar inte någon och tar inte till mig några informationer utan att tänka kritiskt. Jag accepterar inte allt. Jag hör oavsett vem som säger det. Men jag respekterar allas åsikter och kan föra en dialog även med föräldrarna. Vet ni vad? Ni ska alla bli och vara som jag. En mångfaldig tjej som är rik för att göra två kulturer i ett. Jag förstår och visar förståelse. Självklart accepterar jag inte att bli förtryckt eller diskriminerad. Jag är en kulturambassadör som är hjälpt och kommer att jobba
och hjälpa andra i samma anda. Nu kommer flickorna att säga någonting också. Varsågod. Jag heter Shahed, alltså honom. Mina föräldrar älskar mig, därför döpte de mig till honom. De är rädda om mig, därför jag inte går ut efter skolan. De är rädda att jag ska ha en pojkvän. Ja, det är haram. Jag får inte bli kär. Jag får inte klä på mig korta kläder. Och när jag vill sova över hos mina kompisar får jag inte. Hej, jag är Shushu. Det är min smeknamn. Mina kompisar tycker att jag heter invandrarnamn. Men Shushu verkar vara svensk. Den är mycket lättare. Och så är jag som alla andra. Ha en pojkvän. Jag är kär. Vilken tjej är inte det? Vi alla ljuger för våra föräldrar. Vi är tvungna. De förstår inte oss. De vill inte veta att vi har vuxit upp här. Och har vänner som vi vill vara med. Och jag är likadana som de gör. Jag älskar Irak för deras skull. Men jag är svensk också. Vad ska jag göra? Hej, jag heter Svara. Varför det tror ni? Alltså, varför Svara av alla andra namn? Jo, mitt nya namn står för 2 år. Första delen är SV för svensk, medan arab för arab. Mitt nya namn svarar på många människors ifrågasättande och självklart på mina yngre frågor. Jag är inte Shahad som inte får gå ut, inte honom som går med på allt utan att tänka efter. Jag är inte heller Shushu som vill bara härma svenska flickor vad de än gör och till vilket pris som helst. Jag är Svara som är både och. Jag är inte rätt att säga min mening om jag har rätt. Jag tror på mig själv och mina föräldrar tror på mig. När jag vill göra något så diskuterar jag det med föräldrarna och jag får feedback. De ger mig ansvar och jag visar hur ansvarig jag är mot mig själv och i samhället. Jag är inte rädd att de ska veta vad jag gör. Jag respekterar dem och de respekterar mig. Jag kan inte förneka att jag ibland är kluven. Det gör inget. En del av mig är irakier fast den andra delen är svensk. Jag är en unik variant, en ny kultur svara. Jag kan balansera mellan de 2 delarna av mig. Vet ni vad? Svara, min identitet kan jag försvara. Jag har tagit till mig den bästa ur min nya kulturperspektiv, den ursprungliga. Jag härmar inte någon och tar inte till mig någon information utan att tänka efter. Jag accepterar inte allt vad jag hör
oavsett vem som säger det, men jag respekterar allas åsikter och även för en dialog med föräldrarna. Vet ni vad? Ni ska alla vara som jag, en mångfald tjej som är rik att ha två kulturer in. Jag förstår och visar förståelse. Jag accepterar inte att bli förtryckt eller diskriminerad. Jag är en kulturambassadör som är hjälpt och kommer att jobba med andra och hjälpa dem i samma anda. Jag tänkte fråga dig, Rana, varför säger vi det? Det är den tjejen som presenterade på kartong och du, det är tjejen vi vill ha. Och vi, därför vi har presenterat tre olika tjejer som resultaten av studier som vi har gjort säger att det är nästan tre olika varianter av identitetsval man gör om man väljer, om man säger att man har valt det. Och sen den tjejen vi utbildade, det är den tjejen som Rana har berättat om. Eller vill du säga någonting varför vi gör det? Ja, alltså jag har många vänner som vill vara med och de tycker att jag har lärt mig mycket här hos Dalala och Dalala har hjälpt mig att göra vad som är bra och alltså jag har, hon berättar för mig vad hon har sett och vad hon har jobbat med och sånt och vad hon har studerat och så jag lär mig bra saker av henne och hon, alltså när man studerar och sånt så lär man sig den, alltså man ser den bästa av min kultur och den svenska kulturen och så man kan göra den bästa och alltså då kan man göra vad man vill, alltså man självklart man ska göra det bästa för. Och ibland mina kompisar vill komma med och sånt men de får inte det av sina föräldrar, alltså de tror att jag lär mig dumma saker och gör dumma saker, de vet inte vad vi lär oss hos Dalala också. Och, men alltså jag tycker att alla ska få vara med för Dalala hjälper oss mycket. Varför säger vi det? Därför det finns mycket alltså, rykte om... att vi förstår flickor. Att vi hjälper dem mot sina föräldrar. Men vi hjälper dem att integrera sig och vara med sina föräldrar. Och sen så ska vi säga välkommen fram till Sinat. Och om man läser om dig på Google, googlar på dig, så får man veta att du är ståuppare, författare, skådespelare, krönikör och poet. Oj då. Och du kanske är ännu mer än så, vad vet jag. Men välkommen. Tack så mycket. Ska jag ha den eller? Du får välja själv. Jag ska rätta det med den i mat. Hej allesammans. Vad bra det finns klocka där, för att jag brukar alltid säga att vi från andra länder, det tar väldigt lång tid innan man kommer in i svenska tidsmedvetenheten. För vi fungerar efter solen och här går den aldrig upp, liksom. Blir man lite förvirrad. Är det någon som kan hjälpa mig att hänga upp den där på kragen? Så där. Tack. Här borta. Det kommer att gå bra, inte på själva kedjan för det går ner. Ja. Jag tycker att vi som sitter, i och med att det varit lång och det var så mycket informativ och sådär, att man sträcker på sig, liksom rår på sig, så kommer lite, ställer sig upp och bara andas lite, bara säger, åh, alla, kom lite. Så där ja. Ja, och skaka lite. Vi har lite sån här lättstans här inne liksom. Ja. Nu känns det bättre. Salam alaikum. Och hej allesammans. Jag heter Zinat Al-Sadat Pirsade. Fantastiskt bra namn. För att vara arbetslös. Sådär.
Det är därför jag har så många jobb. Försöker försäkra mig att ha någonting att göra. Det är många som tycker att vi som går runt och sådär och är kanske lite offentliga måste liksom ha ett namn folk kan ta till sig, som kan relatera sig till. Och Bert Karlsson gav mig råd att du måste ha ett namn som folk känner igen. Sådär. Jag sa, okej, okay, ska jag heta IKEA Möbler kanske? Så. Eller Konsum. Så. Men det svenska namn är också väldigt konstiga för oss som kommer från andra länder. 1992, Jörn flyktingförläggning i Norrbotten, träffade jag en herre som kom fram och sa, hej, jag heter Lasse. Och jag höll på att ramla från stolen bara, heter du så här på riktigt? Han bara, Lasse på persiska betyder tandkött. Och det är det största tandkött jag har sett, så tänkte jag. Det är så mycket som är nytt när man kommer. Dessvärre kunde jag inte lyssna på hela ditt föredrag, Nina. Men det finns en sak som alltid bär mig emot när man pratar om hedersrelaterat våld, hedersrelaterat mord och hedersrelaterat allt möjligt. För att jag inser inte att det finns något heder i att skada sina barn. Vad är det? Är den som begår något sånt en hederman, liksom hedersman? Hur kan vi ens säga det? Jag hoppas verkligen att det kommer en dag att vi slutar använda oss av det begreppet på det sättet. Det är snarare skam. Skam som är grunden. Och jag måste verkligen säga att många gånger finns även män med icke invandrarpåbrå som kan tvinga sina kvinnor på allt möjligt. Och men då man kan inte kalla det för det. Liksom. Då blir liksom bara passiondrama och svartsjukedrama. Och man vill inte demonisera män som känner sig, det här är utanförskapet som kan föddas till. Jag har själv en storebror här. Jag brukar säga att min familj, mina föräldrar bor i Sverige. Jag brukar skoja med pappa och säga, pappa, vad är du för kurd? Känns du inte? Du har inte ens hotat mig med hedersmord någon gång. Vad den jag gör, du gör ingenting. Bryr du dig inte om mig? Om man bara, sluta, jag ska titta på Idol nu. Sluta. Däremot, jag har en bror som är väldigt, väldigt religiös. Och han pratar inte med mig. Jag brukar säga, jag har liksom, jag skojar med det här med begreppet heder och säga, ja, min bror har liksom, det var ingen hedersmord, men det var så här hedersmord på kommunikationen. Så man kan se det på olika sätt och fundera över det. Många gånger man ser att nyfikenheten till att lära känna folk med utlandspåbrå, icke-svenskar. Den nyfikenheten är väldigt vackert, men det behöver inte bli vi och dem, hur är dem. Man måste ofta gå och tänka på sig själv och tänka, hur är jag? Vilka känslor väcks hos mig när jag möter en människa jag inte känner, som bär på en kultur där man kan till och med döda sina egna barn? Det är klart att det föds rädslor. Men vi ska inte vara som, tänka på som 30-talet, Hitlers tid, där man ska liksom säga, så här är judarna, så här är invandrarmännen, så här är det och det. Det är faktiskt, det vänder lite i magen på mig när det blir sådana här diskussioner där vi inte kan fullt ut hitta grunden till gärningarna. Vad är det som gör att man reagerar så? Hur kan man tänka sig göra sitt barn, det mest käraste man har i sitt liv, illa? Hur kan man göra sitt barn illa? När de ramlar, samma pappor som plåstrat om sina barn som ramlade, burit dem på sina axlar, ta livet av dem. Vad är systematiken? Vi måste tänka mycket djupare än så. Men jag vet, hur ska vi göra? Vi vill ju förhindra detta. Jag var i Katrineholm nyligen, där en ung tjej hade blivit berövad sitt liv, som hade ett litet barn, efter att ha lämnat sin son på dagis. Hon hade skilt sig. Då hade känt att familjens heder.
Jag vet att mitt uppdrag idag var rolig, men jag bara tänkte nu när jag kan prata om viktigare saker. Jag kommer snart dra vitsar också, men jag kunde inte låta bli. När jag var där och började prata, då kom en man som faktiskt jobbade på en svensk skola, och några svenska kvinnor sa, oh, han är jättebra, han jobbar med oss på skolan, han är jättebra. Men han började prata på mitt språk. Det var inte alls den där gulliga killen som jobbade med dem. Han sa, men tänk på det här, hon har skilt sig och har skaffat en svensk kille i krund på gatan i bilen med honom och rökte cigaretter och dansade och luktade sprit. Men är det tillräckligt för att hon ska dö för det? Ger er carte blanche för att tycka att det är okej? Min väninna Maria Rashidi fick syra i ansiktet när hon skilde sig och blev kär i en svensk kille av sin make. Han bor i Iran och blir klappad på axel som en hjälte. Men jag måste verkligen säga att det finns svenska män som är så hyllade och så accepterade utanför sina dörrar, men hemma det är ingen större skillnad mellan dem och talibanen Ahmed i Afghanistan. Jag lovar er, jag har upplevt det själv. Och det här är väldigt, väldigt, väldigt viktigt. Det här som Dalal gör är fantastiskt. Att ge flickorna vingar och fakta för att veta hur man ska kommunicera med sina föräldrar, vad som är rätt, vad som är fel. Jag vill tacka dig Dalal för det engagemang du känner. Jag brukar alltid säga att vi som har överlevt kriget och flykten och revolutionen, vi bär på en känsla av att vi måste gottgöra att vi lever gentemot de som inte gör. Man har ett ansvar. Och sådan känner jag i mitt hjärta.